Det här är fel. Okej, så jag startade spelet, trodde att jag recordade, vilket jag inte gjorde tydligen. Men jag körde den här delen, så att jag ska göra det igen nu. Här kollade jag faktiskt inte om det fanns någonting. Verkar inte som det. Det är så jävla jobbigt när det händer. Ska det se ut alltså? Game over. Finally. Chris, the data transfer is almost complete. How do I stop it? You need to find a way to shut down the server. There may be some transformer relays you can... Crimea River. What's the sit rep? The facility is clear. Even the newer breeds have been neutralized. Then I'm out of here. Perimeter wall is up and operational.
Good. Think we did any good here? Not for them, unfortunately. But the mold is contained. Hopefully, they're Evie's last victims. Hopefully. Chris, there's a call for you. You need to take it back at the camp. All right. I'm on my way. Riktigt bra DLC faktiskt. Riktigt bra så här. Gratis också. Så det är fan nice. Ett bra gratis DLC. Hell yeah. Not a hero. Det här blev ett ganska kort avsnitt. För allt det här avsnittet var döda Lucas. Som sagt så filmade jag tydligen inte in första delen. De fick se en liten cutscene när han blev till det där monstret, men jag ska testa att köra professional. Får se hur det går. Kommer gå skit. Okej, så när vi avslutade förra bossen så stod det att jag fick Thor's Hammer Site B. Jag har ingen aning om vad det betyder. Så jag antar att om vi går till vår första itembox så kanske det finns någonting där. För det stod att det fanns någonting i itembox. Så vi får se. All right, I'm in the mine. Signal strong. You're coming through loud and clear, Chris. We didn't get much from the first unit before we lost contact, but apparently Lucas turned the mine into his own personal hideout. How many men did we lose? Three of our best. Their last transmission was near a lab that should be just ahead. I'm going to need you to check it out. Got it. Okay. Var det någonting? Jag får inte med mig någonting. Nej. Jag tänkte som att det skulle vara New Game Plus. Varför gjorde du det? För det är inte. Hade jag. Jag har inte för mig att jag bara hade en kniv. Så jag vet inte hur jag ska göra det här. Jävlar, what the fuck? Åh, snacka om professional alltså. Okej, då förstår jag. Men det där kommer vara hella svårt. För mig i alla fall. Jesus. Fuck, jag glömde det. Oh my god. Nej, fuck. Alltså, jag måste tajma det där. Döde i alla fall. Jag kom med en fucking hjärtattack alltså. The lab is just ahead. Any idea what Lucas is up to down here? Okay, means that he's ingenting there. We're still analyzing the data, but it looks like he's been running experiments with an E-type mutamycete. Let's hope those men haven't become a part of those experiments. Här ska finnas någonting. Ah, eller inte. Fuck, snacka om professional. Jag får ingenting alltså. Fuck vad jag kommer dö. Här har vi en itembox. Jag minns inte att de är här.
Här har vi den. Doris Emily. Men... Use this item to equip it. Okej, så jag måste hitta vapnet först. Det vet inte jag vart det är någonstans. Get you out of here. Leave me. It's too late. We're both walking out of here. I got news for you. What? That's not gonna happen. Oh, I wouldn't do that if I were you. Now, you can try and take that off all you want, but I'd advise against. My hand might slip and... Lucas! Stop! Oops. Now, here's the deal, Chris. You don't follow me, and I'll bounce your head off the ceiling. The same goes for your little soldier brains, too. Adios. Muchachos. Fuck. I'm picking up airborne spores. It's the E-type mutamycete. Your mask will switch automatically to rebreather mode. Keep an eye on your oxygen tank. Jag måste sitta och tuba här. Kanske är väldigt svårt alltså. Nej, måste jag... Oh my god. Kan jag skippa? Du skojar. Vad gör du här? Stäng dörren. Varför stänger du inte dörren? Stäng inte dörren. Det här är inte nice. Det här är för mycket. Åh, vänta. What?